Hej, hej! Välkomna till video nummer 4. Lite kaosigt just nu. Så idag så tänker jag att den här åker. Så får vi se hur svårt det är. För det är ju massa lampor och massa högtalare här i. Det funkar inte med den här. Vad gör du, Lian? Jag ska skruva av dem här. Ska du skruva av dem? Mamma, kommer man skruva av dem här? Det känns att det är varmt och gott här inne i alla fall. Vad är det, gumman? Så, nu har vi tagit bort högtalarna. Och så ska jag ta bort de här lamporna. Ja. Men jag måste ha en mindre skruvmejsel för att få bort dem. Hej! Du är så snäll och duktig. Han hjälper mig. Han håller högtalare och vi har skruvat bort de här också, just det. Utan såna. Nej, den ville inte riktigt. Men den ska också bort. Men det sitter ju såna här på sidorna. Såna. De har vi tagit bort. Så, nu var lite mer verktyg hämtade. Nu ska vi försöka få loss de här lamporna. Nu är vi färdiga med lamporna. Allihopa. Jag fick inte loss den, så den gjorde jag sönder. Så den skiter vi faktiskt. Och nu ska vi bara mäta golvet, för jag ska beställa en ny matta. Jag är inte jätteförtjust i den här som ligger här just nu. Så, då har vi... Är det 2 meter där då? Är det vad? Ja, 2 meter. Vad ska ni till? Ja, det blev nästan 4 meter, så eftersom att vi kan ju ta lite spill, eller att man fortsätter med mattan upp lite längre då, så att man inte ser den här vita kanten. Men 4 meter på längden, och ska vi se hur den är på bredden. Och det var ju nästan 2 meter på bredden. Lite mer, fast i lådorna så gör det ju ingenting att det inte är hela vägen. Så vi kommer köra 2 meter brett och 4 centimeter långt. Det var ju väldigt... Ja, 4 meter långt. Så, nu har jag mätt golvet. Nu ska vi även beställa nytt plastgolv till husvagnen. Ja... Det blev inte jättemycket arbete idag i husvagnen, men det beror ju på att både Liam och Felicia inte mår så helt bra. Så nu åker vi hem och vilar och så beställer golv och sen kan jag visa er vad jag har köpt för inredning. I hela lådan och hela lådan och i lådan, så nu ska jag öppna så får ni se. Så, nu börjar jag väl med den översta. En plastlåda då med hjul på, som kommer vara till husvagnen. 2 stycken såna här tänkte jag till barnens rum, eller vad man ska kalla det. Jag tänkte sätta hyllor och ha de här så de kan ha sina små grejer där i. Och
alltså nostalgikoppar. Såna här koppar hade vi i våran husvagn när jag var liten. I den första husvagnen i alla fall. Så jag var ju bara tvungen att köpa såna. Så nostalgi för mig. Alltså hur fin. Jag älskar dem. Sen så har vi ju min stora låda fullproppad med grejer. Jag älskar den här. Den är så fin, tycker jag. Sen har jag en kattaburk. Såklart, som måste jag ha kaffe. Också grönt. Så den här. Så det var allt som jag hade köpt till husvagnen. Det kommer nog dröja ett tag innan grejerna kommer komma in dit. Men det ska ju samla om inte annat.